Hej allihopa! Anna Henebäck heter jag. Jobbar som rekryteringskonsult. Vi rekryterar framförallt chefer och högre tjänstemän till vårt. Jag ska återkomma lite till det. Gällande mig bara, så jag har en utbildning inom HR. Jag har jobbat inom handel, restaurang, logistik, vård, offentlig sektor. Så det mesta egentligen har jag jobbat inom. Men det ni ska komma ihåg här, som gäller både mig och många andra rekryteringskonsulter, är att jag också varit arbetssökande. Jag har också suttit i intervjuerna. Många, många, många intervjuer. Jag har också varit nervös för dem. Jag har också fått nej. Och jag har hatat fredagar. Jag vet inte om ni också gör det, men jag hatade fredagar när jag var arbetssökande. Här är min presentation. Jag hatade fredagar. För på fredagarna så visste jag att jag inte skulle få ett jobb den veckan heller. Så att säga till någon som arbetssökande, åh vad kul när det är fredag, är inte sådär jättebra har jag insett. Men kom ihåg det, att om ni sitter hos har också sökt jobb och de har också varit nervösa. Det ni ska tänka på när ni söker jobb överlag tycker jag, det är vad som är viktigt för dig. Vad har du för värderingar? Vilken typ av chef vill du ha? Vad behöver du från ett jobb? För det är så här att de här frågorna kommer komma på en intervju. Och det är också viktigt för oss som rekryterare att hitta rätt person till rätt ställe. Vi har ju två kunder. Vi har ju både företaget och kandidaten. Och det här ska ju bli rätt. För vi har ju något som heter garantier. Så att man kan alltså reklamera folk upp till 6 månader efter att de är rekryterade. Så ser det ut för oss. Och då får vi göra dem alltihopa gratis. Så det är super, super, super viktigt för oss att det verkligen blir rätt. Så fundera på det. Vad är viktigt för dig? Vad behöver du för chef? Så att du kan berätta det för oss så att det blir rätt. Ska vi se om jag har kontrollen här. Ja, är det Maja? Ja, vi ska se. Annars så kan jag köra härifrån. Där. Ska jag berätta lite om oss påverkan nu? Vi rekryterar alltså chefer och högre tjänstemän. Det är både rekrytering och interimslösningar. Bara kort vad interimslösningar är. Det handlar alltså om extremt hög kompetens. Det är höga chefer, höga tjänstemän med specialistkompetens. Som har ett eget företag och som kan gå in och jobba för andra företag som konsulter. En typ av bemanning fast mer avancerad. De här personerna kan 120% av vad de ska kunna på jobben. Om man säger att en vanlig rekrytering kan man ungefär 80% av jobbet man ska göra. De här kan mer än vad de ska göra. Så det ska man vara medveten om. När det står interimskonsulter så är det extremt hög kompetens. Och det kan vara ni, men det ska man vara medveten om. Det är ingen intro i princip alls, utan det är rakt in. Rekryteringar, det vet ni ju alla vad det är. Vi sitter i Jönköping och Linköping, men rekryterar vi typ hela Sverige. Särskilt nu under de här tiderna när man gör allting digitalt så har vi ju enorma möjligheter att ta hela Sverige. Men tänk på det här, för er nu, chefer och högre tjänstemän rekryterar vi. Man får jättegärna söka jobb hos oss. Nu byter du till nästa Mia. Man får jättegärna gå in hos oss även om man är helt nyutexad eller man kanske bara har jobbat på McDonald's och erfarenhet därifrån. Men det kan vara lite slöseri med tid att göra det. Man kanske ska kolla vilken typ av tjänster rekryteringsföretaget har och söka precis där man faktiskt har chans att få jobb. Så kolla vad man rekryterar, kolla på tillsatta tjänster senare. Och slösa inte bort er tid på att gå in på ställen där ni inte har, liksom, kan få något jobb. För att underlätta när man ska leta jobb hos rekryteringsföretag, gå in och följ dem på LinkedIn. För vi och de, som jag ser alla andra, lägger ut jobben på LinkedIn. Och då behöver man inte gå in på, som på vår sida, och leta varje gång. Utan då kan man bara följa på LinkedIn. Nu får du byta med om du vill. Nu ska jag berätta varför det tar sån tid. För ni sitter ju på andra sidan och jag har ju suttit på andra sidan. Och jag vet varför det tar, hur det känns att sitta där och vänta. Kolla här nu. Vi börjar alltså vecka, nu står det sedan, det ska jag inte göra. Vecka 39-40, det är ju nu då. Träffar vi företag, vi tar kravprofil, vi har kravprofilsmöte, vi gör annonsförslag och bla bla bla. Vi får ut annonsen vecka 40. Då ser ni annonsen. Sen vill vi ha den här ligga ute i några veckor. Så den kanske ligger ute vecka 44 och fram till vecka 44-45 någonstans. Då börjar vi göra det första urvalet. De här 4-5 veckorna när den har legat, då har vi andra processer som vi intervjuar i. Så för oss är inte tiden så lång, men jag vet att den är jättelång om man har sökt jobbet vecka 40.
Så ni kanske inte hör av oss förrän vecka 45. Och då presenterar vi kandidater för företaget. Sen har vi inte intervjuer förrän vecka 46. Sen går vi vidare i intervjuer vecka 47. Bla bla bla. Vecka 49 har vi avtalsskrivning med en kund. Och sen nej tackar vi de som inte har fått jobbet. Och det här är en process som har gått fort. Jag kan säga att vi hade processer liksom i våras som tog 5-6 månader. Inga konstigheter. Vi försöker hålla våra kandidater uppdaterade, men det är inte alltid så lätt. Och jag vet att tiden känns mycket längre på er sida. Ibland nej tackar vi innan. Och det är också för att folk inte ska behöva vänta. Och då är det ju folk som absolut inte är aktuella för tjänsten. Man saknar saker som företaget absolut inte kan ge avkall på. Om vi rekryterar in en person från oss som inte uppfyller de här kraven som vi har ett avtal på, då kan de reklamera det här. Det här kan vi alltså få igen och få göra om alltihopa. Så vi kommer inte plocka in en kandidat som inte uppfyller de kraven. Så ser det ut. Så har ni fått nej på tjänsten, då är det tyvärr nej. Och det är ingen idé att söka tjänsten igen. Vi får en del som kan söka både 5 och 6 gånger. Jag har till och med hört att det finns program som lägger automatiskt in och söker tjänst på tjänst och gör om och om igen. Det är bara ett enormt irritationsmoment för oss, så vi måste sitta och delita de här personerna. Så är man nej-tackad, så tyvärr, man är inte intressant. Så är det. Nu kan vi byta Mia. Jag ska återkomma till nej-tackningen. Annonseringen. När ni kollar på annonsen. Det här har ni också hört jättemånga gånger. Man ska hitta nyckelorden. Vad är det företaget letar efter? För när jag skriver annonsen så skriver jag ut det som är viktigt och det företaget absolut vill ha. Sen står det lite annat lullull runt omkring för det ska vara en trevlig annons. Men det går att hitta sådana punkter som är superviktiga. Man behöver inte uppfylla allt. Men uppfyller man inget i annonsen, så är det ingen idé att söka. Och så krasst är det. Det går jättefort när vi letar igenom. Jag vet precis vad jag letar efter i CV och personligt brev. Och jag kommer plocka bort dem som inte är intressanta. Och uppfyller man inget. Vi står här ibland och bara, men för guds skull. Varför la du tid på att skicka in det här? Varför tar du min tid? Varför tar du din egen tid? Det är ingen idé. Så är det. Står det att man ska ha personalansvar. Att det är ett absolut krav att man har erfarenhet inom det, så ska man ha det. Så är det. Tyvärr. Sen finns det ju en del saker som man kan göra avkall på. Men står det krav, då är det krav. Står det meriterande, så kan vi glida lite på det. Jag lämnar annonseringen där. Du kan byta igen, Mia. Så gå in på hur man skriver. Det här har ni också hört jättemånga gånger. Men jag ska berätta varför. Viktigast först. Får ni höra jätteofta, eller hur? Man ska skriva det viktigaste först. Både i sitt CV och i sitt personliga brev. I CV handlar det om att lägga det man har gjort sist först. Det ska jag omvända. Orsaken till det här är att väldigt många börjar sitt personliga brev. Så skriver de, hej jag heter Anna och jag har så många barn. Och de pluggar i Uppsala. Och då blir jag så här, det är jättetrevligt för dig att du har en familj. Men jag bryr mig inte, på riktigt. Jag bryr mig inte. Risken här är också att jag börjar hoppa. Jag vet att jag gör det. När det här står, då börjar jag hoppa över den informationen. För att jag är inte intresserad av din familjehistoria. Jag vill veta vad du kan för det här jobbet. Det är det som intresserar mig. Vad kan du erbjuda företaget? Då hoppar jag över det. Och risken är att jag hoppar för mycket. Så jag kanske faktiskt hoppar över det som är viktigt på riktigt. Och vi gör det hela tiden. Vi pratade om det senast igår, så läste min kollega upp ett brev. Och det var precis så där. Jag har sett så många barn. De gör det här och det här. Och vi bryr oss inte. Det är jättebra att du har en familj och det är kul för dig. Men det har ingenting med jobbet att göra. Så det viktigaste ska stå först. Annars är risken att vi inte ser det viktigaste. Sen är det också så här lite jobbigt. Man måste jobba på sitt CV. Jag läste CV:t först. Och innan jag började jobba här så trodde jag att folk läste det personliga brevet först. Nej, nej, nej. CV:t först. Det är kanske inte alla som gör så, men jobba på CV:t. Och i CV:t så ska det stå vad du har gjort, vilket ansvar du har haft, personalansvar, vad ledde det till. Alltså det ska vara ett riktigt innehållsrikt CV. Från det sista du gjorde och sen bakåt. Och där kan du egentligen fylla på hur mycket som helst, för där kan jag ju välja. Vill jag bara läsa till vad du gjorde 2000 så kan jag göra det. Vill jag veta vad du gjorde 75
så kan jag ju läsa det också. Du kanske inte ens var född då. Men jag kan läsa hur långt jag vill. Så börja med det du gjorde sist. Och så väljer jag hur långt jag vill läsa. Beskriv också vad du kan då utifrån nyckelorden som du har hittat i annonsen. Står det att du ska ha budgetansvar, då vill jag att det står att du har haft budgetansvar. Annars är risken att jag går förbi. Du kan tänka att du ska göra det lätt för mig när jag läser det här. Gör det lätt för mig att hitta varför just du ska ha jobbet. Tänker man så rakt igenom, gör det lätt för rekryteraren som har kommit jättelångt. Var också noga med att förklara oklarheter. Vi har ofta folk som söker från annan ort. Förklara då för mig att du har tänkt att flytta. Eller hur har du tänkt att lösa situationen? För det är så här att är du super kompetent för den här tjänsten och vi har jättesvårt att hitta folk till just det här jobbet, då kommer jag ringa dig och fråga hur du har tänkt. Men är du inte super eller vi har 20 andra som är lika super som dig, då kommer inte jag lägga ner tiden på att ringa dig och fråga om den här lilla oklarheten i ditt CV. Då kommer jag välja någon annan. Och så är det. Så var jättetydlig. Och jag vet också att du kommer träffa på och redan har träffat på folk som säger att de aldrig har sökt ett jobb i hela sitt liv. Eller de har fått ett jobb bara genom att ringa ett samtal. Och ja, det finns sådana personer. Men de flesta av oss klarar inte det. Utan det, de som har så, det är ju de som vi också sitter och letar upp på LinkedIn och sånt. Alltså de har någon så här specialkompetens. Och de kommer bli uppdragna. De kanske aldrig behöver söka ett jobb i hela sitt liv. Men för oss andra normala människor, jag får säga, vi som är lite mer generalister, som kan jobba absolut men inte har specialistkompetensen, eller kanske jobbar inom ett område där det är lite mer konkurrens. Vi måste jobba på våra CV:n. Sen är det så, jag kan säga det, för några veckor sedan så var det faktiskt en person som sökte ett jobb hos mig och bara punktade upp. Det stod lite så här, det stod något företag och någon tjänst och lite sådär. Men den personen hade ju lyckats få med de sakerna som jag letade efter. Så jag satt faktiskt och gjorde CV tillsammans med den här personen. För att jag måste kunna presentera personen för företaget. Och då måste det finnas ett CV. Så att är man tillräckligt intressant så kommer vi ju att lägga ner massa tid. Men då måste jag ju förstå att du är tillräckligt intressant redan när du söker. Och när vi är inne på det här med att presentera för företaget. Den här bilden tjatas om. Det är jättetrevligt med en bild. Och jag har gärna en bild med på de breven jag får, bara för att det blir mer personligt. Och jag har fått dem som har tagit en kopia på sin körkortsbild. Det är helt okej. Men det är inte okej att skicka med festbilder. Det är absolut inte okej. Därför att jag kommer sen att länka så att företaget kan se den här ansökan. Och sen kollar jag, är det okej att vi går vidare med den här kandidaten? Jag kan aldrig skicka med ett sånt brev där det ligger en festbild. Och är du tillräckligt intressant då för jobbet, då kommer jag ringa upp dig och be dig att ta bort bilden eller byta ut den och skicka ett nytt CV. Är du bara halvintressant och det finns flera andra, då kanske du ryker på bilden, vilket ju är jättetråkigt. Det är trots allt typ det första jag ser när jag öppnar. Så att ha en hyfsat vettig bild. Det behöver inte vara en proffsbild, det kan vara körkortsbilden, men inga festbilder, inget oseriöst, och det ska bara vara du på bilden. Samma sak där, för att uppleva seriös, sök inte alla tjänster hos oss, utan kolla verkligen vilka tjänster det är som är intressanta. För när du söker en tjänst hos oss så ser jag om du har sökt 5-10 andra tjänster också. Det dyker nämligen upp. Och jag tror inte att det finns någon människa som är lämplig för att jobba som ekonomichef och försäljningschef och produktionsledare och servicetekniker. Och jag tror inte på det. Det funkar inte så. Man kan inte göra alla jobb. Det kan man inte. Sådana människor existerar inte. Har man däremot sökt flera bara ekonomichefsjobb, det är ju en sak. Men just de här man ser som har sökt allt. Precis allt vi har ute. Gör inte det. Läs på tjänsten. Läs på företaget och kolla om det verkligen är någonting för dig. Det var länge om det. Nu kan du byta med. Den här får vi jätteofta. Jag vet att det är många som säger att man ska ringa till rekryteraren. Svaret på den här är ju att ja, du kan ringa till mig. Du får jättegärna ringa till mig om du vill något. Men om du inte vill något så ser jag helst att du inte ringer. För jag har jättemånga som ringer till mig och jag har jättemycket att göra. Och om du bara ringer till mig för att kolla om din ansökan har kommit in, så kommer det att skapa en irritation hos mig. Om man ringer, vi har de som kan ringa 5 gånger på en lunch. Så man har 5 missade samtal från samma person på en lunch. Det är jätteirriterande och det är inte ett bra första intryck.
Men om du vill något, absolut, har du en fråga eller är det så att du faktiskt undrar om din ansökan har kommit in? Så absolut, det är klart att du ska ringa till mig och fråga. Nu får ju du ett bekräftelsemail från oss. Det kan ibland hamna i skräpposten. Men det kommer ett bekräftelsemail. Men får du inte det? Absolut, ring till mig och kolla. Men bara om det verkligen, för jag hör om det är så att det här bara är en grej. Sen är det också ett annat problem. Jag är väldigt mycket ute och springer. Jag sitter väldigt lite på mitt kontor. Så jag kommer inte ens ihåg vem du är. För jag har inte ens någonstans att skriva upp det. Så jag kommer inte ens komma ihåg vem du var när du ringde. Jag kommer svara på frågorna som du har. Men jag kommer med stor sannolikhet inte komma ihåg vem du var. Jag hade ute ett Key Account Management jobb för ett tag sedan. Det är just en säljare då på hög nivå. Vi hade typ 130 sökande. Jag tror att 50 eller 60 av de här människorna ringde mig. Jag kommer inte ihåg någon av dem. Men jag hade samtal hela tiden. Så det gör varken till eller från om du ringer, skulle jag säga, för mig. Utan det kan skapa en irritation. Däremot kan man säga, om man går vidare, vi pratar lite om att få nej. Om du har fått ett nej och verkligen inte förstår varför. Jag kan faktiskt berätta för dig varför, om du är beredd att höra det. Det är okej att ringa och fråga mig varför du inte har fått tjänsten. Och jag kommer veta varför. Så det är helt okej. Det kan vara bra till en annan gång, så kanske du inte behöver slösa tid på just den typen av jobb. Men argumentera inte med mig. För jag har redan bestämt, utifrån vad företaget vill ha, så har jag redan bestämt ifall du kommer få jobbet eller inte. Du kommer inte kunna tjata dig till ett jobb hos mig. Det funkar inte så, tyvärr. Men jag är jättevillig att berätta varför du inte har kommit till intervju på det här, just det här jobbet. Sen vet jag också att man pratar mycket om dolda jobb. Jag lovar att ni har pratat om dolda jobb mer, ni som har henne. Saken är ju så här att vi har inga dolda jobb hos oss. För vi vill ju skylta med de jobben vi har. För vi vill ju att företag ska se att vi är igång och vilka vi jobbar med. Så vi har i princip inga dolda jobb. Det kan säkert finnas hos andra. Men rekryteringsföretagen vill nästan alltid visa upp vilka jobb de har. För det är vårt sätt att marknadsföra oss. Sen kan man fortfarande lägga in sig. Vi har spontana ansökningar och så. Och det händer att vi letar bland dem ifall vi har dåligt med material bland de som har sökt ett jobb. Absolut. Men det går inte liksom att ringa och tjata sig till ett jobb hos oss. Det gör inte det. Men ring gärna om du har någon fråga. Om det är någonting du faktiskt undrar över. Du är jättevälkommen att ringa till mig då. Vi kan ta nästa. Intervjutillfället. Kan jag säga så här. Var lite beredd. Om du söker jobb nu. Var lite beredd på att det kan ringa någon och vilja rekrytera dig. Och vilja träffa dig. Så svara glatt. Svara inte bara hallå. Säg ditt namn när man ringer. Alltså bara sånt vanligt telefonvett. För att man får en del sådana när folk inte kan svara i telefon. Bli gärna glad. Det vet jag också var en sån här grej när man söker själv. Ska man bli glad när de ringer och frågar? Eller låter det så här att man är desperat efter ett jobb? Jag blir ju glad om jag ringer och frågar ifall du vill komma på intervju hos mig för ett speciellt jobb. Och du låter sur. Då undrar jag om du verkligen vill ha jobbet. Och jag vill ju bara ha dig som verkligen vill ha jobbet. Så bli glad. Jag tycker det. Absolut. När man sen väl kommer till intervjun. Det går inte på utseende. Självfallet inte. Men klä dig för tjänsten. Tänk på vilken typ av jobb det är du ska till. Kommer det med stor sannolikhet krävas kostym. Då är det kostym. Vi har inte många sådana jobb ska jag säga. Men klä dig för tjänsten. Komma i en skrynklig skjorta. Det är inte okej. Faktiskt. För det är ju så här att vi ska kunna presentera dig för ett företag. Vi ska presentera dig för vår kund. Du ska ut till kund och vi måste veta att du kan föra dig ut hos vår kund. För det är det här vi tjänar pengar på. Det är också väldigt viktigt att komma i tid. Faktiskt. Och det är också väldigt viktigt att inte komma en halvtimme för tidigt. För vi bokar tajt. Väldigt ofta. Eller vi ska äta lunch precis innan. Vi vill hinna ta en kopp kaffe precis innan. Det är någonting sånt. Det skapar faktiskt lika mycket irritation när vi har kandidater som kommer för tidigt som när de kommer för sent. Och det är inte det intrycket du vill ge. 2 minuter, 3 minuter hit eller dit, det är ingen fara. Men att komma en halvtimme för tidigt till en intervju skapar bara irritation hos oss. Det är jättejobbigt. Sen får du gärna ställa massa frågor. Om du har frågor. Har du inga frågor så behöver du inte ställa frågor. Men ha gärna läst på lite. Ha lite funderingar så. Det kan vara sånt med värderingar och sådana grejer. Absolut.
Vad är det för typ av chefer? Vi har ju träffat cheferna i princip alltid. Så att vi kan ju svara på sådana frågor. Också väldigt, väldigt viktigt att lyssna på den frågan jag ställer. Och jag vet att ni har hört det förut också. Men en av de mest irriterande saker det är när intervjupersoner hittar på egna frågor. Det har jag varit med om ganska många gånger. Man säger, ja, men du kanske vill veta vad jag har gjort. Och sen så börjar de berätta vad de har gjort sedan typ 84. Och jag vill inte veta vad de har gjort sedan 84. För om jag ville veta det så hade jag frågat. Jag kanske vill veta om vad de har gjort de senaste 5 åren. Eller jag vill veta specifikt vad de har gjort på den här tjänsten. För jag har fått så här 30-40 minuters utläggningar om vad personerna har gjort sedan 84. Och sen är intervjutiden slut. Och då har inte jag fått ut det som jag behöver veta av personen. Sen är det ju det här med att vara nervös. Jag vet ju att man kan vara jättenervös inför en intervju. Men jag har redan sagt att jag har också suttit på andra sidan. Och jag är också bara en människa. Och jag är faktiskt inte alls speciellt farlig. Men man kan säga att man behöver öva på att gå på intervjuer. Så ta alla chanser du får och gå på intervjuer. Gå på dem. Nu är det inte mycket mingel och sånt. Men annars brukar det finnas. TRR brukar ha. Och det brukar finnas typ på stora bemanningsföretag. Och så brukar man ha en del mingel. Passa på att gå på dem och bara träna. Träna på din, den här pitchen som man ska ha. Hisspresentationen som man ska kunna presentera sig på. Vad är det? 2 minuter brukar man säga. Eller inte ens det. 30 sekunder kanske det är. Träna på intervjuer. Sen har vi ju det här nu med att väldigt många intervjuer sker digitalt. Nu ser jag att jag gör så här hela tiden med mitt hår. Ska man ju absolut inte göra. För det är ju astörigt att titta på. Tänk på vad du gör med händerna. Här uppe syns händerna. Här nere syns ju inte händerna. Så håller man på att visa grejer nere i knät så syns inte det. Också en annan grej som varit med. Vi ska visa er vad som händer. Och ni ser ju mig allihopa. När jag har, nu har jag ju min dator i knät. Inte så behagligt att titta på. Jättejobbigt. Så rekryterare blir man helt yr i huvudet. När man ska titta på en person som håller på så. Också viktigt att se. Vad syns här bakom? Jag har en tavla bakom. Den brukar jag ha med. Jag hade en intervju här om veckan. Nej, det såg ut så här ungefär. Det var inte heller så jättetrevligt. Också väldigt svårt att få ett intryck av den personen. Så tänk på vad som syns. Ja, ni ser inte mig. Då kan jag sluta och visa. Jag kan säga att den sista där så visade jag. Jag såg bara hårfästet på den personen. Men kroppsspråket absolut. Att ha datorn på en plats där den är still. Så att man, jag slipper det här. Och slipper bli helt åksjuk av att titta på dig. Nej, ni ser inte mig. Jag vet. Ni får bara kolla på den powerpointen där. Du kan byta där också. Vi ska prata om tester. Tester är ifrågasatt. Jag vet det. Jag ska förklara varför vi gör de här testerna. Vi vill ju se vad som tar och ger energi för dig. Vad är det som du hittar energi i? Och vad är det som tar energi? Man kan tänka extrovert, introvert. Om man är extrovert, vilket jag har håsats upp och blir jättestort och det bästa. Om man är extrovert så hittar man sin energi hos andra människor. Är man introvert så hittar man mer hos sig själv och när man är ensam. Det här gör ju inte att, alltså introverta personer kan ju också vara väldigt, väldigt sociala. Men det tar mycket mer energi för dem att till exempel stå på en mässa. Och de behöver mer återhämtning. Så det är egentligen sådana saker vi tittar på. Vad tar och vad ger energi? Vad är viktigt i det här jobbet och vad är inte viktigt i det här jobbet? Och olika saker är viktiga, olika tjänster. Och vi letar efter olika saker. Och det handlar inte om att vi ska sätta dit någon. Det handlar inte om någon terapi. Det handlar inte om att vi ska hitta saker som ni inte redan vet om er själva. Utan det handlar om att tydliggöra och göra en djupare analys av dig. Och ifall du passar för det här jobbet. Och det är för din skull och det är för kundens skull. Jag vill veta mer om dig för att kunna matcha ut dig till rätt jobb. Och framförallt så försöker inte jag sätta dit dig. Det finns ingenting i de här testerna. I de testerna vi gör ska vi säga. Det finns ju absolut psykologiska tester som är till för det. Och hitta de där grejerna. Men vi ska rekrytera och vi vill hitta dig som passar för jobbet. Så jag försöker inte sätta dit dig.
Du kan också se till att se det här som en möjlighet att utvecklas. Ta chansen och verkligen fråga rekryteraren som gör det här testet på dig. Vad det finns för för- och nackdelar med. Hur kan man jobba med de här grejerna? Och om du hittar någonting där som inte stämmer på dig, säg till. Så diskuterar vi det. Det finns nästan alltid, vi har 25 olika skalor på år. Det finns nästan alltid något som inte stämmer för kandidaten. Och då diskuterar vi det. Vad visar det här? Vad kan det bero på? Var hittar vi det här? Det är jättespännande det här. Men se det som en chans att lära dig mer om dig själv. Det är en djupare intervju. Och vi försöker verkligen, verkligen inte sätta dit dig. Det har inte med dig att göra. Vi kan byta bild igen där, Mia. Den här är ju spännande, tycker jag. Vad kan man kräva från rekryterare? Jag tycker att man kan kräva återkoppling. Man kan kräva att bli trevligt bemött. Och sen kan man kräva att man inte blir diskriminerad. Och det är lagstadgat. Diskrimineringslagen, det är lagstadgat. Där står det bland annat om religion, sexuell läggning, kön, de grejerna. Det finns några, det tror jag är 6 stycken olika. Och det är lagstadgat. Så att får man inte ett jobb för att man är tjej så kan man i väldigt många fall hävda diskrimineringslagen på det. Men jag kommer tillbaka till det här som jag sa förut här. Det är ingen idé att bli förbannad på rekryteraren och läxa upp rekryteraren. Det är ingen idé att ringa till mig och säga att jag har gjort fel som inte har anställt dig eller låtit dig komma på intervju. Det kommer inte ta dig någonstans överhuvudtaget. Och den här världen, nu vet jag att ni kommer från väldigt många olika ställen. Men jag antar att det funkar likadant i alla ställen. Världen är liten. Jag sitter i Jönköping. Jönköping är litet. Väldigt, väldigt litet. Vi känner jättemycket folk. Och det här kommer slå tillbaka. Och det kommer slå tillbaka på mig också. Om jag beter mig illa så kommer du som har sökt ett jobb hos mig sen sitta som rekryterande chef på ett annat företag och vägra att anlita mig. Så vi är väldigt noga med vårt rykte. Men det gäller alla. Man behöver uppföra sig hövligt och trevligt mot folk. Så är det. Det är ingen idé att läxa upp mig. Det är ingen idé. Vi hade senast häromdagen en som berättade att vi har gjort fel. Som inte anställt den personen. Det är ingen idé. Vi kommer inte anställa. Som jag sa innan. Man kan inte tjata sig till ett jobb. Och världen är så mycket mindre än vad man tror att den är. Sen är det också så här. Jag sa det med att det är viktigt för oss med vårt rykte. Vi rekryterar inte hos vilket företag som helst. Vi låter faktiskt bli och ringa till en del företag som vi inte vill rekrytera åt. För det här är vårt varumärke också. Om vi rekryterar åt ett företag som inte beter sig bra mot våra kandidater så slår det tillbaka på oss. Så det är faktiskt så att vi låter bli att ringa till en del företag som vi inte tycker står för samma sak som vi står för. Och det vi står för kan jag ju säga, det är att man ska behandla kandidat och kund väl. Båda sidor ska behandlas väl. Man ska kunna få återkopplingar och alla de här grejerna. Vi är väldigt noga med det. Jag har några skräckhistorier. Nu har inte jag pratat 45 minuter. Men jag har några skräckhistorier på sista. Jag har faktiskt, jag sa att jag sitter rätt mycket i intervjuer själv. Jag har under intervjun fått frågan om jag tänker bli gravid inom den närmaste tiden. Jag har fått frågan om jag tänker jobba deltid för att jag har barn. Och det är inte heller okej. För man har ju laglig rätt att jobba deltid upp till en viss ålder. Så det är inte heller någonting man bör fråga. Jag har fått frågan vad jag tycker om övertid. Och det företaget jobbade sedan hela jul- och nyårshelgen såg jag. Också lite olämpliga beteenden under intervjun. Att man har pratat i telefon under hela intervjun. Det är inte okej. Man har ett konstant ett annat telefonsamtal på gång medan man har intervju med mig. Jag har haft intervjuer som har skett i fikarummet med hela arbetslaget på 10 pers. Allihopa satt och lyssnade. Det var inte en jättebra intervju kan vi säga. Jag har blivit lovad ett jobb och sen inte hört ett skit efteråt. Ingen återkoppling överhuvudtaget. De skulle bara återkomma när jag skulle börja. Men det var ingenting. Hörde ingenting. Självfallet när utebliven återkoppling. Flera gånger på intervju inte fått återkoppling efteråt. Och det var väl de värsta jag har haft. Men tyvärr så är det inte alla människor jättebra, kan vi säga. Vi ska försöka vara trevliga mot varandra helt enkelt. Det här var, jag vill ta jättegärna frågor, Mia. Jättebra, Anna.
tack så hemskt mycket för din fina presentation. Härligt. Och nu tycker jag vi öppnar upp för frågor. Så att har det kommit några frågor i chatten, Elena? Ja, det handlar om en del angående de här testerna. Alltså hur vanligt är det? Vi gör tester på alla som har gått vidare från mellan första och andra intervju. Vi gör på alla våra, och då gör vi både ett begåvningstest som det heter och ett personlighetstest. Och jag tror att i princip alla rekryteringsföretag jobbar med någon typ av tester. Tror jag faktiskt. Så svaret är vanligt. Sen beror det på vilken tjänst det är. Man gör inte det kanske på montörer, lagerarbetare. Då gör man det nog inte. Men på högre tjänster, absolut. På alla, skulle jag säga. Några fler frågor? Passa på att ställa fråga här nu till Anna. En fråga till som jag ser här är att det är många som känner sig tvingade att söka jobb som man vet att man inte är kvalificerad för. För du nämnde ju det att du ser många som söker tjänster som man inte är kvalificerad för. Har du något bra svar för det? Jag har ju själv jobbat på Arbetsförmedlingen. Så jag vet ju att det har funnits såna här grejer att man måste söka ett visst antal jobb och så. Som det var då i alla fall så var man inte tvungen att göra det. Utan det här var något rykte som gick. Jag fick alldeles nyligen en ansökan där det stod jag heter det och det jag kommer gå i pension om 6 månader. Det var det enda som stod i hela ansökan. Det är ju helt meningslöst. Så att jag vet inte, jag vill ju inte ha sådana ansökningar när man inte är ens i närheten av kvalificerad för tjänsten. Men jag vet inte reglerna gentemot A-kassan och så. Vad man säger där. Tyvärr. Får man ta med sin A-kassa, vad de säger. Jag tror inte de heller vill att man söker jobb man inte är kvalificerad för. Jag kan inte se vitsen med det. Någon annan fråga? Jag kan ställa en fråga, Anna. Ja? Jag blir lite nyfiken. Du sa att du läser CV:t först. Ja. Och brevet sen, och det är ju lite olika hur man gör där, men vad tänker du där kring, varför läser du CV:t först? För att jag vill se, jag är sån, jag gillar punktlistor, så ja. Är det, jag gillar verkligen det, så jag gillar CV:t utifrån det, för där får jag svart på vitt vad man har gjort för någonting, och jag kan väldigt snabbt se vad man har gjort då, så att egentligen är det först om det är oklarheter i CV:t som jag väljer att läsa det personliga brevet. Men därför för mig är det väldigt viktigt med ett bra CV. Men det jag menar med det här är ju att det är viktigt att man jobbar både på sitt CV och sitt personliga brev. För man vet inte vad folk kommer läsa först. Men jag tror, vi har pratat lite om det här och här läser vi nog väldigt mycket CV först. Så är det. Ja. Spännande, spännande. Någon annan fråga? Jag har fått en fråga här i chatten. Hur illa är det med många luckor i CV:t? Alltså, vid en första anblick ser det inte bra ut. Det gör ju inte det. Det har man ju helt rätt i. Jag tycker att om man har många luckor i sitt CV så kan man förklara det i text. Det skulle kunna stå i det personliga brevet, varför man har det. Ibland kanske det inte spelar någon roll överhuvudtaget. Har man väldigt mycket med sig i övrigt så spelar det ju kanske ingen roll. Och finns det en bra förklaring? Det är inte så att bara för att man har en lucka på ett par år att vi inte kommer kalla till intervju, absolut inte. Men både det och om man har väldigt, väldigt många anställningar, många korta anställningar, man kan inte ha varit 1 år på varje ställe under en 15-årsperiod. Det är också lite så här varningsklockan som ringer hos oss, absolut är det. Men förklara i text vad det beror på. Det kan finnas jättebra orsaker. Men ja, använd det personliga brevet till att förklara sådana saker skulle jag säga. Hur långt tycker du att ett CV ska vara? Alltså hur många sidor tycker du känns relevant att läsa? Ett CV, om man börjar med det som man har gjort sist
det man precis har gjort eller det man gör nu, då spelar det egentligen ingen roll hur långt det är, för jag kan ju välja att sluta att läsa. Det kan vara hur långt som helst. Är det 15 sidor, det spelar ingen roll. Men bara man börjar med det som har hänt alldeles nyss, för då väljer jag som sagt när jag kan sluta läsa. Är det ett personligt brev, så kommer inte jag orka läsa mer än en halv sida, inte mer än en sida. Inte en chans att jag ska läsa mer än en sida. Så att det räcker med en halv sida där. Och har man dessutom skrivit bra i sitt CV och beskrivit tjänsterna, så behöver man inte ens beskriva det i brevet. Det står ju i CV. Så man behöver inte mer. Men det viktiga är ju det. Börja med det senaste. För då kan jag välja när jag vill sluta läsa. Perfekt. En fråga där vi pratar om tematiska och kronologiska CV. Om jag förstår det rätt, så föredrar du ett kronologiskt CV? Ja, nu sa jag det. Jag har faktiskt aldrig fått något bra som är byggt på något annat sätt. Så här långt så säger jag att jag vill ha det. Men det finns, jag vet att det finns andra varianter att skriva, men jag har aldrig sett något riktigt bra sånt. Helt ärligt. Sen finns det de som är väldigt så här designade när man skriver. Alltså de är väldigt snygga, estetiskt snygga. Det är ju superviktigt om man ska söka en tjänst som är design. Alltså det är någonting sånt. Man ska vara kreativ och så. Alltså ett ekonomichefsjobb kanske man inte behöver kunna de grejerna. Då räcker det liksom med ett vanligt CV. Då behöver man inte hålla på att göra sig till. Så det beror ju på vilken tjänst det är. Men absolut, det händer absolut att vi ropar på varandra. Bara, kolla vilket snyggt CV, det här måste vi komma ihåg. Så här, kolla vad snyggt det var. Det händer. Ja. Och det motsatta händer också, tyvärr. Någon mer som har någon fråga? Kan jag väl ställa en fråga så här också då? Jag tänker på det här du sa, att man ska inte ringa om man inte har någon bra frågeställning. Mm. Om man har sökt ett jobb hos er, Anna, och så. Men finns det någon fråga som du tycker ändå är bra om man ska ringa? Ja men absolut. Är det oklarheter i annonsen? Mm. Om man undrar någonting där, då kan man absolut ringa. Det kan ju handla om hur mycket resdagar är. Det kan handla om placeringsort. Det kan vara något som vi inte har varit tydliga nog med i annonsen. Så absolut, då kan man ringa. Däremot så vet jag ju, det händer ju att folk ringer och frågar om ansökan har kommit in. Och jag vet ju att vi har ju ett bekräftelsemail som går. Men får man inte dem, så absolut. Men relevanta frågor runt tjänsten. Vi har flera tjänster nu också som ligger ute där det inte står vem som är arbetsgivaren. Vi kommer inte berätta det om man ringer heller. För det är konfidentiellt och det finns bra orsaker till att det är det. Och då får man inte veta det förrän senare i processen. Så det går inte heller att ringa och fråga vilket företag det är. Det är ingen idé. Vi kommer inte berätta det. För då har inte vi den kunden kvar. Det är därför man har anlitat oss. Men viktiga frågor och sånt som är för din ansökan. Om det är värt att söka tjänsten överhuvudtaget. Om det är några oklarheter. Så absolut. Kan man ringa. En fråga här. Hur länge ska man vänta innan man ringer och frågar varför man inte har gått vidare? Har man fått ett nej, så kan man ju absolut ringa direkt. Det kan man göra och fråga. Sen var det här jag sa med att för tiden när man sitter och söker ett jobb känns mycket längre än när man sitter och ska anställa. På vår sida så går veckorna väldigt, väldigt fort. När man söker jobb så går de väldigt sakta. Det är okej att ringa och fråga hur långt det har gått i processen. Det är en sån fråga som är helt okej. Absolut. Det kommer inte ge dig jobbet. Men om du vill veta det, så är det absolut okej. Eller lägga ett mejl och fråga, så kommer vi att berätta det. Vi försöker att lägga mejl då och då och berätta hur långt vi har kommit i processen. För att man ska veta. Men som sagt, veckorna hos oss går mycket fortare än vad de gör hos er. Det gör de. Det har kommit in en fråga till här i chatten.
Om ni inte hittar rätt person, söker ni bland andra rekryteringsföretag? Frågetecken. Vi har inte gjort det så här långt. Vi pratade om det faktiskt. Om vi skulle, egentligen vi rekryterar ju bara chefer och tjänstemän, så vi pratade lite om ifall vi skulle gå ihop med något som bara, någon som bara har kollektivare till exempel. Men att rent som för oss då gå till en ren branschkollega eller konkurrent för att hitta, det, den är nog rätt långt bort skulle jag säga. Det kommer nog inte att hända och ge bort den så, det tror jag inte. Och just nu kan jag säga att vi har väldigt många kompetenta sökande. Det är jobbigt för er att höra kanske, men så är det. Det är väldigt, väldigt många som söker nytt jobb nu. Både för att man har blivit uppsagd och för att man helt enkelt vill byta jobb. Så att just nu så behöver vi inte ens leta på LinkedIn efter folk. Utan vi har så mycket bra sökande till våra tjänster. Så nej, vi kommer inte göra. Ursäkta, kan jag fråga? Absolut. Du kan inte skriva ditt namn, Ja, ska jag skriva mitt namn? Yeah. Ja. Hur ska jag skriva det då? Kan jag skriva i chatten också? Ja, det kan du göra. Ja, annars så står det ju kanske någonstans. Ja, jag kan skriva ditt namn här. Mm. Ja, du skriver mitt namn. Anna. Jag ska se så jag stavar det rätt, Anna, så att inte det blir fel. Du stavar det Henebäck, va? Ja. Ja, det har kommit en fråga här också. Nu anställer ni ju chefer och liknande via ert företag. Mm. Är rekryteringen upplagd på samma sätt när man söker andra jobb? Det är ju ändå viss skillnad på en chef och till exempel en administratör. Mm. Det är, vi har en del sådana tjänster också. Det var lite det jag sa, att om man anställer väldigt många så tror vi har inte tester och alla delarna på en administratör. Har vi inte haft. Ibland har vi haft det, men inte alltid. En chef gör ju trots allt, en chef som ska in i ledningsgruppen på ett företag kan ju orsaka väldigt mycket mer skada om det är fel person än kanske vad en administratör klarar av att göra. Så det blir på det viset blir det ju viktigare att chefen är precis exakt rätt. För chefen påverkar många andra. Så det kan nog gå lite fortare med en administratör till exempel. Och lite färre tester, absolut. Och ska man rekrytera många, till exempel 20 montörer och sånt som man ser ibland, då går det ju väldigt mycket fortare. Gör det. Någon mer fråga? Men jag kan säga att den här tidsplanen lär ju se likadan ut. Den som jag visade, fast kanske lite snabbare. Det är absolut, det gör det nog. Ja, det är ju fortfarande, tänker jag, samma process fast lite kortare. Ja, och inte så djup kanske med tester och den biten, utan kanske mer. Men visst, det tar ju tid att anställa en administratör lika väl som en chef, om man säger så. Det är ju, du ska gå igenom CV där, breven, du ska ta in för intervju, du ska ringa referenser. Ja, och sen ska du då välja vilken av de här, ja, jag vet inte, 3-4 kandidaterna man har haft i intervju. Vem ska man välja då? Mm. Sen har man ju oftast väldigt många fler bra, alltså man har fler att välja på när man har en lägre tjänst. Ju högre upp man kommer, ju mer kvalificerade tjänsterna och ju mer specialiserad, desto färre är att välja på. Det gör också att det tar mycket, mycket längre tid att leta upp rätt person. För man har så otroligt många att välja på. Då kan man sitta med 100 som skulle passa för jobbet. När det gäller våra svåraste tjänster, då kan vi sitta med en. Då är det lite svettig. Men så kan det absolut vara. Det kan vara en enda person som funkar. Härligt. Någon mer som vill ställa någon fråga till Anna nu när vi har henne på tråden här? Ja. Då ska vi se i chatten här. Ser du, Elena, vad Peter E har skrivit? Vi har inte svarat på Peters fråga. Det står något om Peter E. Vad är det för fråga? Ett ögonblick, jag ska leta.
Ja, se vad det kan vara för något som vi har missat att svara på. Men vi kan ju ta den här frågan då. Om ni inte kan skilja på två kandidater, hur gör ni då? Slår ni tärning? Alltså då, det är ju så bra då, för att det behöver ju inte vi göra. Det är ju företaget som får göra. Och de vill väldigt gärna ha två, kanske tre kandidater att jämföra. Men det är absolut ju ett jätteproblem för en del. Både när det är två kandidater som är väldigt, väldigt lika varandra. Eller man har två som uppfyller helt olika saker. Det hade jag för ett tag sedan. Två kandidater som uppfyllde, som behövdes i företaget, båda två uppfattade man. Men de var väldigt olika. De tog med sig väldigt bra saker in båda två. Då tittade vi på vad hade de innan i företaget. Vad fanns det för någon kompetens redan? Vilka typer, vilka områden kunde företaget täcka upp själva? Vilka kunde de köpa in? Men absolut, det är så. Att det kan vara väldigt, väldigt lika. Men jag behöver inte sitta i det. För det måste företaget ta beslut om. För jag vet inte hur de gör. Mm. Nu hittar jag Peter E.s fråga här. Han skriver, tycker att ni verkar väldigt lättirriterade. Ja. Har ni blivit lämpligt tillsatta för frågan? Du menar så rekryteringskonsult? Ja. Jag kan säga varför jag har fått mitt jobb. Jag var här på en spontan intervju och berättade vad jag ville ha för någonting av mitt jobb. Jag sa att jag vill jobba i team, jag vill jobba tillsammans med människor mot ett gemensamt mål, att vi jobbar tillsammans, så att det var viktigt för mig. Och då fick jag det här jobbet. Orsaken till att jag säger det här med irritation, det är att jag vill bara berätta för er vad som irriterar oss. Jag tror inte att vi är mer lättirriterade än andra, det tror jag inte. Men det är för att hjälpa er också, det här att jag vet att vi har folk som ringer och försöker tjata till sig jobb, och det går inte, man kan inte tjata till sig ett jobb, och jag vill att ni har möjligheten att komma in och skapa en bra känsla när ni kommer in på dörren och ge oss ett positivt första intryck. Så att jag tror inte generellt att rekryteringskonsulter är mer lättirriterade än andra, det tror jag inte. En fråga till här, om man ska lämna referenser, spelar det någon roll hur länge sedan det var man arbetade med dem? Det kan det göra, men om det är så vi kan be om ytterligare en referens. Det kan ju också vara så, har man jobbat på ett och samma ställe i 15 år så kanske man inte vill lämna den chefen som referens, särskilt inte om man fortfarande jobbar där. Då kan man behöva gå längre tillbaka i tiden. Men då skulle man kunna göra så här. Det kan man, har vi gjort ibland. Att man tar en chef som kanske man hade för 15 år sedan. Men man har kanske en kollega som man har jobbat med på slutet nu. Det behöver inte alltid vara en chef. Så att, visst, kan man lämna nuvarande chef är ju jättebra. Men i princip ingen kan ju göra det. Det funkar ju inte. Men man kan fylla på med en kollega. Det skulle kunna vara ett alternativ om man inte klarar av att hitta en referens som är tillräckligt ny. Sen kan vi också kunna ställa frågan. Det är rätt vanligt. Man undrar, som man känner att det har hänt någonting på det här företaget. Och personen vill inte lämna referenser från det företaget. Det kommer vi att gräva i, kan jag säga. Och liksom, vad är det egentligen som har hänt här? Finns det en bra förklaring på varför man inte kan lämna referens från just det företaget? Det kom in en fråga till här. Om alla kollegor utom chefen uppskattar en? Ja, och frågan om man kan lämna kollegorna som referens då. Ja, det är ju lite sånt exempel. För det kan ju faktiskt vara orsaken till att man slutar på ett jobb att man inte trivs med chefen. Så kan det ju faktiskt vara. Men då kanske man har en chef som man hade då för länge sedan som man kan använda. Och sen kanske man kan använda ett par kollegor. Eller kanske till och med en kund. Eller någon samarbetspartner. Det är beroende på vad det är för typ av jobb man har. Man kanske har jobbat själv. Man kanske inte har någon. Utan det kanske är en samarbetspart då som man kan lämna istället. Men absolut, det är ju en av de vanligaste orsakerna till att man vill byta jobb. Det är att man inte kommer överens med chefen. Så att lämna chefen som referens, då blir ju jättemärkligt i de fallen. Ja, jag brukar säga det att en referens, det ska vara som en god vän. Det ska vara någon som säger väldigt mycket bra saker om dig. Men också som kan säga vad du har att utveckla.
För det är ju lite det där, vi är lite rädda för vi ska, när vi ska gå på intervju till exempel. Jag vet Anna, att du berättade att man ska ju berätta de bra sakerna. Vad är det jag är bra på? Vad är det jag kan tillföra här på det här företaget? Så, men så kommer ju kanske den där frågan då, vad är det du behöver utveckla? Och det tycker jag är lite intressant och vad man kan få för olika svar. Men vad tänker du där om du ställer den frågan till någon som kommer och den svarar att nej men jag behöver inte utvecklas. Hur tänker du då? Jag tänker att man saknar självinsikt. Det är min tanke och det har vi diskuterat här också. En person som inte kan säga någonting de är mindre bra på har en dålig självinsikt och det är ett problem. Mm. Så att man behöver ha. Sen ska man behöver inte berätta det i brevet. Eller man ska inte berätta det i brevet. Utan det är på intervjun ifall du får frågan. Men alla människor vet vad de har för utvecklingsområden. Och ta ett riktigt svar med riktiga exempel. Jag har haft ett jättedåligt förut. Det är så pinsamt det här efteråt. Jag har sagt att jag är otålig. Det har jag sagt i alla intervjuer. Och det är så här klyschigt har jag ju insett nu. Det är superklyschigt att säga att man är otålig. För det kan nästan vara positivt. Så. Men ta något riktigt. Gör det. För alla människor har utvecklingsområden. Och det vet vi. Och det frågar vi ju även referenserna om. Utvecklingsområden. Vi frågar saker som är det här. Kan du tänka dig att jobba med den här personen igen? Vilka utvecklingsområden hade du? Vad behöver den här personen från en chef? Är det också en sån grej vi frågar? Vad behöver de stöd i? Och vi vill ju gärna att de här sakerna stämmer överens. Så att referenserna säger ungefär samma saker som testerna säger. Som säger ungefär samma sak som personer vi ska rekrytera säger. Att det finns en samstämmighet. Det är därför vi kollar på så många olika ställen. Tack. Ja, är det någon mer som vill ställa någon fråga? Jag ser här, tiden går fort. När man har roligt, som jag säger, hon är 5:05. Nu ska vi se. Hur högt smäller min coach på Curunova? Det vet jag inte hur du menar. Är det som referens då eller? Jaha, han tänker så. Ja. Okej, hur högt smäller han? Ja, precis. Ja. Ja. Nej, inte alls skulle jag säga. Vi säger så här, man kan tänka sig helt nyanländ kanske. Man har absolut ingen arbetslivserfarenhet härifrån. Man har liksom ingenting alls. Visst, absolut. Jag skulle kunna ringa till en coach. Det skulle jag kunna göra. Istället för ingenting. Men har man jobbat förut i Sverige och det finns referenser att få tag på här så är det de man ska använda sig av. Gamla chefer och gamla kollegor. Men visst, jag vet, jag har sett att det finns tillfällen när man faktiskt inte har någonting. Man har varit i Sverige i 2 år och man har inte jobbat någonting. Ja. Det är precis som jag sa, jag har ju varit arbetslös länge och har god kontakt med coachen då antar jag. Så det finns absolut tillfällen. Men det ska jag säga att det är sistahandsvalet, så kan vi säga. Det är bättre än ingenting, men det är sistahandsvalet. Härligt, härligt. Vad bra. Men är det någon mer som vill ställa någon fråga? Vi har någon minut kvar innan vi ska stänga ner för idag. Det verkar vara rätt så klart, Anna. Så jag, bra. Ja, jag får tacka dig så hemskt mycket för att du har varit med idag. Meningen med livet fick vi nu. Det är väl lite jobbigt. Jag tror att det är att ha roligt och hitta vad man kan göra. Även ha kul tror jag är meningen. Jag tror det också. Jag brukar säga det att det är det roligaste. Om man har ett jobb som man trivs med och har roligt på. Då blir det ju inte som att gå till ett jobb på något vis. Då blir det roligt. Så jag håller med dig Anna. Tack så hemskt mycket för att ni har lyssnat idag och hoppas att ni har fått med lite goda råd, lite tips om hur man ska tänka när det gäller att söka jobb inom rekryteringsbranschen då, och få tag i en rekryteringskonsult. Tack så mycket. Jättebra. Tack. Ja, tack och hej. Tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Hej då. Hej.
Hej, tack, tack.